Det här är en Kleinschnittke från 1954. 125 kubikilo motor fram. Har 3 växlar framåt. Men ingen back. Utan i reklamen för den så har de en dam som står bakom. Och så har de bara helt enkelt lyft upp den och vänder på den. Och så kör man åt andra hållet. Hallå, hallå. Ja, tjena. Hur är läget? Jo, alldeles utmärkt. Hörru, vi har ju träffats tidigare. Ja, ett par år sedan så sprang vi på varandra i Trollhättan. Och tog lite material med småbilarna. Jajamän. På något evenemang där nere. Och då hade du, var det den här du hade med dig då? Då hade jag Vespa-bilen med där nere. Men för den som inte har sett det avsnittet, vad är det här för bil? Det är en Vespa 400 heter den. Och det är en italienskritad bil utav italienska Vespa. Men den tillverkades aldrig i Italien. För de fick problem med Fiat. Okej, ska ni börja göra en liten bil och konkurrera med våra Fiat 500 och 600, då gör vi en skoter och konkurrerar bort er på nolltid liksom. Så då la Vespa över den här tillverkningen på deras licensfabrik i Frankrike. Så de här byggdes i Frankrike och såldes inte i Italien på den tiden. Idag finns det lite bilar i Italien och ett 20-tal kom till Sverige. Den här har jag köpt i mitten på 90-talet i Frankrike, nere i Bretagne. Körde hem på kärra. Ja, jag tänkte köra. Efter en Opel Kadett 1,2. Fy fan, det var en färdig med, men det var kämpigt. I februari månad också. Men ja, den här ligger mig varmt om hjärtat. Den har jag åkt mycket med. Den har varit på resor ner i Holland och Tyskland och Nordkap 99. Och sen Trollhättan och Åland träffar vi kör här i Sverige och Åland varje år. Nu kommer du in på såna här småbilar då? Ja, det är väl någon sorts konstig böjelse man har för lite udda saker. Men det börjar nog med lite Fiat 600 på 70-talet. Och sen början på 80-talet så sprang jag på en BMW Z. Det är en sån här liten ostkupa med dörr i fronten. Och den köpte jag 85 och började renovera. Och sen, då halkar man in det där och börjar knyta kontakter och så. Sen har det nog, jag har haft ett 20-30-tal minibilar genom åren av alla de slag. Men Vespa-bilen har fått lite omskötsel här. Den var lite krasslig när vi var på Åland. En tändspole gav upp. Men den har fått en annan tändspole och lite omskötsel med tändsystem. Det är värsta trimpipan det där ju. Ja, visst var det härligt ljud igen. Den gamla ljuddämparen har jag ligger här. Den måste du nästan filma. Jag tror att den här kommer nog gå någon kilometer mera. Och den här hade ett ofog att vilja spricka. Den har spruckit och vi har svetsat om den och det har gått några år och sen har den spruckit igen. Fick jag nys på en i Frankrike som tillverkar de här ljuddämparna åt Vespa 400, så kontaktade honom och beställde en ny av han. Den kom med UPS här för någon vecka sedan. Det är kul. Man får tag i lite prylar. Det ser ut som du har världens största turbo på den här ju. Ja, precis. Men det är motorkylningen. Ja, det är en motor som togs fram till den här bilen. Det är en tvåcylindrig tvåtaktare på 425 kubik. 14-15 hästar. De var hit, de här Classic Motor var hit. Redaktören och den här Jim Lundberg. De var här för de hade fått för sig att de skulle se ifall de här verkligen var fyrsitsiga. Så vi bökade in 4 stycken resliga karar i den här. Och man får ju fälla ner, man rullar ju ner taket.
Och du vet, de som satt i baksätet, de har hela överkroppen utanför. De hade bröstkorgen någonstans här i. Så ja, det får vara bra väder om de ska åka så. Och jag tror inte han mår så bra, det blir alldeles för tungt för en sån här bil. Men 2 åker man bra in. Vad är det här för någonting då? Ja, om Vespan var en liten bil så är det här faktiskt nästan snäppet mindre ändå. Det här är en Kleinschnittger från 1954. Kleinschnittger F125 heter den. Och det är en roadster. Finns inga dörrar. Aluminiumkaross. 125 kubik silomotor fram. Har i princip all vikten ligger fram. Och har 3 växlar framåt. Men ingen back. Utan i reklamen för den så har de en dam som står bakom. Och så har de bara helt enkelt lyft upp den och vänder på den. Och så kör man åt andra hållet. Så det är lite fränt faktiskt. Och det var inte några jättestora däck på den här. Nej, mopeddimension. Det är rätt så frän logga som sitter mitt i ratten. Det är någon sån här flygande Kleinschnittger. Det här är ju choken, vill jag minnas. Det där är nog blinkersar. Och sen hade jag satt någonting här för, jag tar mig fan inte ihåg idag, men det är någonting med tändningen när man slår på. Och sen är man får vara ganska vig när man ska kliva i och ur. Det är inte så jäkla gott om plats inte. Att de gjordes i aluminium påstås att han fick material, det var ju materialbrist i Tyskland efter kriget. Det här är delar av flygplanstankar som de använde, just de här rundningarna. Och drivkraften är en 125 kubiks ilomotor som satt i många olika motorcyklar på den tiden. Och kicken har de gjort om då så att det sitter som en vajer på kicken och så drar man i ett handtag in på förarplatsen. Som att starta en gräsklippare. Rycker igång han, ja. Men man manövrerar gasen och tjåk och sånt inifrån där. Och sen är ju framhjulsdriven då med och gummifjädringar sitter här, gummiband. Men vad var det för skick då när du tog reda på den? Det var en sorglig syn. Och så var det rätt mycket delar som saknades. Ja, man fick jaga kontakter i Tyskland och sen har jag haft god hjälp med karossen för det var mycket jobb på. Det finns den här och så har en kille nere i Varberg köpte en på Tradera för ett par år sedan. Anders Lyckdahl, och han har renoverat den i det här skicket. Och den hade han med till Öland på den här Kungarallyt. Och där vart drottningen väldigt imponerad. Det vart lite favoritbil för henne. Sen stod kungen bredvid och han såg inte riktigt lika munter ut. Men han kanske inte uppfattar samma glädje i den här lilla. Men ja, det finns den 2, kanske finns 3 stycken i Sverige. Såldes faktiskt en på en auktion i USA efter en tuggummi-miljardär som hette Bruce Weiner och han hade ett museum. Och när han sålde sina bilar på de här, något stort auktionsverk, då var det helt galna priser. Så en sån här betalade de över 400 000 för. Och det var också helt galna priser på många Messerschmittar och sådär också. Så det var nog, de lyckades nog verkligen sälja in de här till folk med mycket pengar. Vad har du köpt här då? Ja, här vart en DKV AU SP1000 1960. Alltså en DKV, fast en föregångare till Audin. Lite roligare att säga. En bil som en entusiast har haft i många år som gick bort 2017 vad jag har fått reda på. Och sen har den stått och sen sålde sonen den på auktion, sån här nätauktion i vintras. 3-cylindig 2-taktare på 40-50 hästar, 1000 kubik. Pinnar på rätt så bra med mina mått mätt. Kommer man från Vespa-bilen och
Kleinschnittgen så är det här rena räsen. Jag har ju inte lärt mig den här bilen än. Jag började åka på den här, det var en träff här borta i Tortuna. Och på väg dit tänkte jag, fan han går så jävla ryckigt. Jag tänkte, fan Saaben hade ju någon sån här frihjul. Så jag såg en spak där under, jag tänkte jag stannar till och så röck jag lite. Och då fick jag ju frihjul, då var det ju en helt annan gång på den. Man bara släpper gas, han går ner på tomgång och bara glider fram. Så ja, man lär sig alltid något nytt. Ja, då ska vi titta på den här lilla skapelsen, en Ferbedo. Från 54 tror jag att den är ifrån. Och det är en liten skoter som leksakstillverkaren Ferbedo fick för sig att de skulle bygga till husmödrarna som de kunde ha och åka till affären och handla med. Men hur det gick med det vet jag inte. Men det kom ett antal sådana här till Sverige och den har ju en ostrypt motor på 1,5 häst. Så här skulle de registrera som lätt motorcykel. Och man kan ju bara fundera hur jävla lätt sålt det här var. Utan de stod nog kvar hos säljarna. Men den här köpte jag en gång i tiden och då hade ramen gått av. För det var nog någon välbyggd historia som hade setat på den här och knäckt ramen på den. Men den har vi åkt lite grann med upp i Säter på den här mopedcruising och lite runt här kring. Ganska trevlig faktiskt. Man får ju springa igång han och släppa ut kopplingen. Brummar han iväg. Jag gillar ju avgassystemet också, det är fantastiskt på den här. Ja, dubbla pipor. Det uppdragna rör. Ja, om Ferbedon var en liten moped så är ju den här ytterligare mindre. Det här är faktiskt något som fick benämningen Gidio-moppe. Och det var en lokal MC-åkare i stan, kallad för Marra, Leif Lindström. Han var känd för sina rörtankar. Han åkte BMW på 60-70-talet, sen byggde han trajkar. Och då hade han rörtankar. Så han har fört över det på de här. Han fick Push Maxi av den här Gidio-handlaren. Och så knäckte han till egna ramar och så gjorde han de här tankarna. Och så dimensionerade han ner hjul och gaffeln utav Push Maxi-delarna. Och motorn använder han ju då. Den här springer man också bara igång då. Han skulle göra en 10-15 sådana här, men jag tror det vart en 3-4 tillverkade. Sen lades väl projektet ner och idag är han tyvärr bortgången sedan länge. Ja, här har vi sonens Yamaha Chappi. Han hade en sån, när han var 14 år så köpte vi en Yamaha Chappi till honom. Och sen skruvade vi ner den där och lacka och snygga till han. Och så ville han ha en nummerplåt, hade han fått för sig att det skulle stå Outlaw på. Och det fixade vi och satte dit. Och sen började han köra med den där när han var 15. Åkte med den några månader. Sen stal de den utanför hans skola. De hade sett hur de körde fram och lyfte upp den de satt 2 på en annan moppe och lyfte upp den i framhjulet och drog den med sig. Och där jagade vi bra länge och gjorde ju polisanmälan. Och när vi trodde att det där kommer ju aldrig få tag i, då fick vi tips. Då fanns den uppe i Stockholm, låg utanför Kungsängen i en skogsbacke kastad. Så den hämtade vi och så var det renovering igen då, lacka om och fixa. Sen sålde han den, men sen kanske 20 år senare då började han att sukta efter en Chappi igen. Så då har han köpt den och satt samma nummerplåt på då. Den här moppen har ju en liten rolig nutidshistoria. Den har ju befunnit sig på Mopedmuseet i Nynäshamn, det här Mopedum. Det lades ner för kanske 10 år sedan. Men innan det lades ner så hade de här tv-programmen Historieätarna. De skulle ha ett avsnitt som skulle behandla 50-talet och då behövde de 2 mopeder. Så Lotta Lundgren hon lånade den här och Erik Haag han lånade en annan moped. Ja, en kromstockholmare som är mycket trevlig moped att åka på. Men inget särskilt, jag köpte den här i Borlänge av en ganska ung grabb. Sen var det lite pyssel att göra med den, men det är en av favoriterna att åka med faktiskt. Jag köpte 2 mopeder utav en kille som hade köpt moppar av ett museum som lades ner i Värmland. Och det ena var en Rex och det andra var den här Husqvarna Coronetten. Det här är ju ganska
udda design på den här. Och designades av Sixten Sason som var någon industridesigner som även var med i Saab-designen. Ja, det är en trevlig moped med Husqvarnas äggmotor. Går inte fort men trivsam att åka på. Har väl egentligen bara startat upp den och kört några kortare vända med den. Lite patinerat bruksskick. Verkligen. Syns att den har använts. Hur kommer det sig att du har så mycket mopeder då? Det är ju för att det är mycket lättare att köpa än att sälja. Och ibland spårar det egentligen bara ur. Men det är roligt med moppar. Det är enkelt att hålla på med och det är väldigt socialt med mopeder. Vi har ju återkommande träffar. Vi träffas varje söndag på ett speciellt ställe i stan och åker och fikar någonstans. Och det kan vara från 4-5 stycken ena gången och nästa gång kan vara 25-30. Så det hänger mycket på vädret förstås, men ja, det är en rolig grej faktiskt. Ja, det är ju en Crescent 2000. Eller egentligen heter den här Crescent 2013 som sitt nummer. Men det är ju en änglagårdare med benskydd och fotplattor. Ja, också en trevlig moped. Det är frugans moppe egentligen. Så den får man låna ibland om man är snäll. DKV Sport. Den här köpte jag utav farbrorn som köpte den ny. Han köpte den ny i december 1961. Och det är en 62. Och han vart 15 i februari 62. Sen har han kört den, hans bror har kört den och hans bägge söner hade kört den. Sen har han ställt den i sitt garage och där hade den stått och det hade hänt saker. Det fanns ingen hjul och det var i allmänt ganska bedrövligt skick. Sen hade han en grannpojke som hörde av sig till han och ville köpa den där moppen. Så han började kolla runt lite grann vad han skulle kunna ta för den där mopeden. Och på något vis så fick han telefonnummer till mig och ringde och så började vi språka. Och jag sa, ja men du ska nog 10 000 ska den nog kosta i alla fall. Så han hade ju pratat med grabben och då visade det sig att han var utan jobb, pojken. Så han hade ju inga pengar kvar. Och då ringde han och frågade om inte jag var intresserad. Jag ville då komma och titta på den. Och så, då hade jag ju låst mig lite grann på vad det skulle få kosta också. Så jag fick ju betala vad han ville ha då. Sen har jag gjort VN och det har inte renoverat det, men jag har reparerat det som behövde repareras. Ja, idag fungerar den igen och ganska udda moped faktiskt. Suzuki K50. 78, 77, 78 köpte jag från ett dödsbo. Då såg den väl inte riktigt ut så här, men man hade svarta skärmar och en annan sadel, en annan limpa och avgasrör har bytt. Det här är en jättetrevlig moped att köra. Går väldigt fint i motorerna. Fyrväxlad. Alla växlarna är åt ett håll. Uppåt eller neråt. Men det vänjer man sig med. Efter några felväxlingar. Raketärsel har ju något som vi har haft flera stycken. Sen startade något som heter Raketärslarnas vänner. Men sen har jag gjort mig av med alla raketärsel. Och sen var jag på ett sånt här byloppis i grannbyn här. Och då står den här moppen hemma hos en gubbe och så står det bud på sidan. Och så går jag fram och frågar, men du, vad är det för moped då? Ja, men den här mopeden han var 79. Och när de hade köpt det huset som han hade loppis över, då stod den här moppen inne i garaget. Så han hade sagt det till honom att jag köper huset om du låter moppen stå kvar då. Och sen hade han den här moppen och åkte lite grann på, men sen har den blivit stående. Och nu hade han dragit ut den och ville sälja den. Så det är ju liksom helt galet att man hittar på ett sånt ställe fortfarande. Så det var bara igen ett bud så att han stack fram handen och så var affären klar. Sen har jag gått igenom den och meckat lite det som behöver. Men den är jättefint originalskick faktiskt. Så mycket trevlig moped att
Får vi se, får vara kvar ett tag. Sen har vi en Rex, Vicoped. Och den här moppen och Husqvarna, Koronetten, de kommer från samma museum i Värmland som lades ner. Det här är ju en jävla skön moppe. Och det här var ju helt säker på att det är en enpetare. Gjorde vi rent någon tank och förgasare och lite så här och så drog jag igång han. Det var bara att släppa ut kopplingen här. Men sen skulle vi köra ett litet rally och vid något tillfälle så drog jag in kopplingen lite. Vad fan, då har jag ju tvåväxlad. Ja, man lär sig alltid något nytt. Men den är ju riktigt häftig design faktiskt. Den har ju nästan som en cykelram. Men då, tydligen var han lite vek och var lite fladdrig. Så då satte de dit de här extra stagerna som gjorde den lite stabilare. Ganska skönt här. Avgaserna kommer ut i sidan och sen löper avgasröret runt motorn. Gasen sitter där nere. Också jättetrevlig moppe att köra. Ja, då kommer vi upp i lite tyngre klasser. Det här är ju en 150 kubiks NSU Prima från 56-57. Ja, det är en jättetrevlig skoter faktiskt. Den har ju elstart, så den trycker man bara ner. Det är som en Dynastart. Treväxlad. Har vi några skotersvängar per år som vi åker med Västerås skoterister. Jag åker i slutet för den här går saktare än Vesporna. Det är ju jäkla fjädring i den här man gungar på. Kompakt känner nog alla som håller på med moppar till. Det här är en Monark kompakt och en 67, alltså första årsmodellen. Och då hade de Husqvarnas flintamotor. De hade det 67 och en bit in på 68. Och den här mopeden såldes ny här i Västerås till en farbror och han åkte med den. Sen gick han bort och den såldes, hamnade upp i Dalarna. Och dit kommer en bekant som jag håller på att handla lite husvagnar med och får syn på den här och tänker att den här vill nog mina bonusdöttrar åka på där nere i Tyskland. Så den här drog han med sig ner till Tyskland, men de tittade på honom och bara skakade på huvudet. Det här ville de inte åka på. Scheisse, sa de. Men då, jag hade en Dakota, så då bytte vi Dakotan mot en husvagn och den här mopeden. Så då tyckte jag det var roligt att den fick komma tillbaks hit där den är såld ny. Så den är jag jätteglad åt. Sen har vi en senare kompakt här som jag håller på och pycklar med. Och det är en 80 eller 81. Då har ju de kommit med saxmotorn. Den här är treväxlad fot. Den här har bara varit här i 4-5 dagar. Och är egentligen ett projekt som var påbörjat men inte färdig meckad. Men nu är han i princip klar. Jag har inte startat den än. Men det tror jag inte ska vara något problem. Men 1970 så köpte jag en spritny kompakt. En sån här blå. Då var det tvåväxlad sax. Och där började mitt mopedintresse. Så kompakterna, de gillar jag som 17. Bra väder vi fick. Ja, riktigt. Riktigt trevligt. Det var du och jag som är ute, tror jag. Jag tror det. Alla andra vettiga, de håller sig inne idag. Men har du husvagnar också? Ja, jag har ett par husvagnar. Står uppe i ett plåtskjul som är till salu. Den ena husvagnen kommer från Tyskland i våras och har blivit registrerad och besiktad nu under sommaren. Nu är väl säsongen lite över, men den står bra här tills den hittar någon ny ägare. Den som står här är en Constructam Komet och det är den stora. Den finns i 3 längder. Den heter Condor, Korall och Komet. Och den här kan man ligga lite på längden i, vilket det kan vara bra. De andra ligger man på tvärn. Det är ju lite roligt för något år så gjorde de här Intarsia-inläggningarna. Här har de ett schackspels. Det kan ju se lite trevligt ut. Det här är också en husvagn som man kan ligga på längden i fast den är lite mindre modell.
Och det är egentligen en holländsk vagn, fast den här är licenstillverkad i England. Då heter den Sting 3000. Och det är en 70-talare, 78, det är en 73. Men den här har svensk historia. Den köpte jag faktiskt bara ett par mil härifrån. Men annars har det varit mycket vagnar som har kommit hem ifrån Holland främst. Och sen har vi reggat och besiktat och sålt dem vidare till någon entusiaster som tycker om att dra efter sina gamla bilar. Hörru, vilken rolig samling. Ja, men tack för det. Vad kul att ha det här. Jag skulle ju jättegärna, nu har vi bara startat upp den här ena racerbilen här. Men det hade varit roligt att få ut och åka lite grann. Ja, du är välkommen tillbaka. När det inte regnar och blåser så förbaskat. Nej, vi får välja en bättre dag. Men då får vi säga på återseende då. Nej, men det gör vi. Tack för besöket. Hej på dig. Ha det bra.